Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är The Witch från 2015. Filmen i korthet. Ja, det är en familj på 1630-talets New England som hamnar i exil efter att familjens patriark har ett lite avvikande åsikter om religionen. Så då hamnar de ute i vildmarken där och måste bygga upp ett nytt liv där ute. Och allt medan så börjar det hända en massa konstiga saker. Familjens nyfödda barn försvinner. Och de börjar anklaga varandra för både det ena och det andra. Ja, det känns ju som att familjen håller ju på att falla isär under filmens gång. Och liksom när den äldre dottern blir anklagad för att vara liksom häxa. Och det liksom börjar hända underliga saker. Allt från att det var väl några ägg som hon plockade som som var blod i. Och när de skulle mjölka geten så kom det blod istället för mjölk. Ja, det är ju en grej där i filmen att under hela filmens gång så är det ju såna här små saker som händer. Och det stämmer liksom överens med den här typiska folktron om häxor. Om hur de mjölk till blod bland annat och massa andra sådana små saker. Så det är väldigt känsla för detaljer. Ja. Och långt tillbaka då var det förmodligen för att djuret inte mådde bra. Men då var man ju så troende, så tänkte man liksom, men det är ett övernaturligt väsen som har gjort det här. Eller det är Gud som straffar oss. Ja, det är lite ett tema i hela filmen. Att deras hårdhänta tro gör ju att de inte riktigt förstår sig på och agerar rätt i sin svåra situation. Det är liksom så fort det händer någonting nytt som de inte vet vad det är, då är det deras första tanke att de ska be om förlåtelse till deras Gud liksom. Det är det enda sättet att lösa problemen. Det var ju någonting med att deras skörd höll ju på att bli dålig också liksom. Den hade ju inte gått bra. Det hade den ju inte. Den var typ rutten, rättare sagt. Jag tycker man fick se en scen av det, när han höll i. Ja, de nämner det att det är en röta på majsen. Ja. Och det är ju en grej också i filmen att det här med silverbägaren och de pratade att man hade glasfönster hemma i England och sådär. Allt det där pekar ju på att de är ju faktiskt en välbärgad familj som har i sin tro seglat till New England och kolonin där. För att leva mer rättroget då, under svåra förhållanden. Så de har liksom gjort allt detta på sig själv. Och det här med att majsen då blir dålig, det är ju för att de är egentligen inte bönder. Utan det här har ju varit kanske någon sån här köpemansfolk, medelklassen liksom. Som inte förstår sig på vad de håller på med. Kvinnan i familjen påpekar ju det till faren i familjen att de kan varken odla och de kan inte jaga heller. Att de var väldigt dåliga på båda. Ja, det är som att han ska vara ledare men han är så okunnig. Allt han kan göra är hugga ved. Hugga ved och liksom be till Gud. Många scener där han hugger ved och fortsätter hugga ved när saker går dåligt. Och så att det var småbarnen som var påverkat först. Känns som av häxan. Eller som tidigast om man säger så. Ja, de har ju sina konstiga sånger där. Ja, och det är ju om geten Black Phillip. Man måste fråga sig, vad har de lärt sig den liksom? Det är väldigt olycksbådande ramsa.
Och sen säger de liksom att det är geten som har lärt den. Liksom, och de lyssnar inte på någon. Förutom geten då. Geten som viskar till dem Ja. hans hemligheter. Jag vill påpeka att barnen var oerhört irriterande genom filmen, men det var nog med flit. Nej, ja, det var förmodligen för Tvillingarna. att de lyssnade ju på geten och inte på föräldrarna eller på deras syskon. Ja. Och det är väl kanske för att de var så ung så det är lättare och förgifta deras liksom sinne. Mm. Så därför siktar så här geten in mot dem. Eller ja, geten, demonen rättare sagt. Det var skepnad av en get typ. Mm. För i slutet mot filmen så såg det ut som att han hade tagit en annan form. Man fick ju aldrig se det, men man såg ju ögonen och så såg man typ ena armen på honom. Så det såg ut som att han hade hukat sig ner, inte som att han var en fyrbent varelse. Ja, jag tänker ju slutscenen. Ja. Ja. Det syns inte så bra i den ljussättning som vi hade, men det är ju en förvandling där att han går i stövlar och allting. Att det är en människa Mm. som lägger handen på Thomasins axel där. Min tanke då är särskilt, ja, men var det här geten som transformeras in till den här mänskliga figuren, eller hade de en get som sedan som blev förhäxad av den här demonen då? Om demonen tog den här getens existerande kropp och blivit sedan en typ av avatar. Skulle jag tro på att han använde sig av geten om man säger så. Mm. För det lät ju som att de har haft den där geten ett tag. Eller bocken rättare sagt kanske blir. Ja, korrekt. De hade ju andra getter också, Ja. men just den här svarta som De hade ju mjölkgetter och så hade de ju bocken. bocken, ja. Ja, stämmer det. För det var ju för häxan hade ju både bocken och en korp Mm. som hjälpte. Det var väl typ någon hare också. En hare också, just det. Mm. Så de hade ju 3 djur som liksom var där. Korpen såg man nog bara en gång tror jag. Ja, det var ju typ när mamman höll på, vad heter det, ge liksom mjölk till det hon trodde var barnet. Ja, till Sam eller då. Mm. Men det var ju korpen. Det var ju bara en illusion liksom. Ja, hon hallucinerar ju i den där scenen. Att man ser hur hon stiger upp ur sängen och då står ju den där silverbägaren som har sålts för länge sedan. Den står ju på bordet liksom. Så att hela grejen är ju som en drömsekvens. Mm. Och så har vi ju den där haren då. Som syntes flera gånger. Och haren var ju bara där för att locka dem till dit häxan ville att de skulle gå typ. Och tillbringade mycket otur. Ja. Som far när han skulle skjuta den här haren, så istället för att skjuta kulan till haren så ja, det sköts ju tillbaka, fick ju krut i ögat istället. Var i alla fall uppfattningen. Ja, dåtidens skjutvapen var ju knappast pålitliga. Ja. Och när man inte är van vid att använda ett skjutvapen då är det ju ännu svårare. Mycket väl. Som sagt, han var ju inte van vid vapen, det såg man ju. Ja, det är ju en hel grej. Det är liksom hans stolthet är ju ett stort problem. Så familjen har sina speciella små synder som hemsöker dem. Och han var ju en riktig hycklare för han tvekade aldrig när det kom till liksom att hålla hemligheter eller ljuga eller någonting.
Man pratar hela tiden om liksom att man ska inte göra så och si och så, men han gör det själv. Ja, men det är just det. De ska vara så rättrogna och fanatiska och så samtidigt så har de sina allvarliga brister som de är helt blinda för. Jo, faren blev väldigt upprörd när dottern väl påpekade hans hyckleri. Ja, då blev han nästan galen liksom. Han blev väldigt upprörd. Då tappade han förståndet helt i typ. Paranoia spred sig ganska fort efter det. Mhm. Tänkte det var ju också rätt så kuslig musik i filmen som förde stämningen. Den var väldigt passande. Det som jag tycker om som de har gjort, det är att de har väldigt många stunder där allt ljud bara försvinner. Det blir så jättetyst. Och sen släpper de in bara några små liksom ljudeffekter och så här typ ambienser. Och sen tills det kommer tillbaks ljudet liksom, där du hör liksom prassel från när de går och sånt. Men just att de kuttar bort sånt där ibland tillför fruktansvärt mycket scenerna. Från när de sen kommer in med ljud så blir de så mycket mer effektfull. Mm. Så de har väldigt skickliga tomrum när det kommer till ljudet. Ja, det är en film som är byggd på ett sånt sätt att den har en sån här stegrande spänningskänsla i många scener på ett väldigt effektivt sätt. Och det känns ju aldrig överanvänt heller. Det är fortfarande väldigt sparsmakat. Så det är väldigt snyggt gjort. Jag tyckte det används för lite i film. Att just det här med att ha tomrummen. Jag tror vi pratade om det förut. Med tomrum och sånt. Och ibland att de drar ut på typ en specifik not jättelänge. Över en scen till exempel. Mm. Skapar suspens som inte annat. Ja men precis. Alltså det är någonting som bara drar ut och det slutar typ aldrig. Känns som att man drar ut i en evighet. Och sen bara kommer allting in igen. Typ vanligt i krigsfilmer typ. Om det man blir liksom en explosion som har hänt bredvid dem. Som man får säga typ tinnitusaktigt. Så du hör bara den där tjutande tonen och sen ser du bara vad som händer, men du kan inte höra något mer. Det är snyggt. Jag höll på att säga, det är en väldigt mörk film och inte bara känslomässigt är den väldigt mörk, men också generellt. Men det är grått ute, det är kallt ute. Det regnar en del av filmen också. Det är väl höst skulle jag tro. Det är nog sen För höst. de pratar väl om att de inte har till med mat för vintern. Så jag gissar på att det är höst de är på nu och så är vintern som kommer snart. Det var ju oro att kommer maten vara tillräckligt för år? Nej, troligtvis inte. Så vi måste jaga. Plus att vi har haft problem med skörden så vi kan inte sälja det heller. Hade de varit smart så hade de ju bosatt sig närmare vatten så de hade kunnat fiskat. Bland annat, ja. De är ju väldigt remote där de väl har bestämt sig att ta plats. Det är tjock skog runt omkring och väldigt lätt att gå vilse. Som påpekades när den äldre sonen försvann ut i skogen. Ja. Samband med hunden och hästen. Väldigt lätt att tappa bort sig och det är ju dödsdömt när man är ensam ute i skogen och inte vet vart man ska ta vägen. Oh ja. Främmande skog liksom. Det är urskog typ. Så den är jättetät. Väldigt tätt. Det enda vatten de hade nära sig var en liten bäck typ. Jo, liten bäck där de tog när de hämtade vatten för morn som exempel. Och det liksom pekar ännu på mer som du sa Hannes att de vet ju inte liksom vad de gör. De är inte bönder eller någonting. De måste ju ha varit mellanklass av något slag i England. Så de har ju som ingen så här överlevnadskunskap. Eller väldigt bristande överlevnadskunskap. Ja, alltså de är ju mer vana vid att det ska vara ett samhälle. Så En koloni som det var så i du kan som förlita tidigare. på andra med genom att du byter liksom saker som du har mellan varandra och byter tjänster. Mm. Bland annat. Typ det enda han har gjort är hugger ved åt folk. Ja, det verkar som För det så. kan han ju.
Man såg i slutet när han fick all ve över sig. Det var hur mycket som helst. Mm. Det var ju hela sidan av huset var ju fullt med ved som han hade. Var liksom, behövde verkligen så mycket. Jo, och när han väl gick bort så att säga så blev han ju överdumsad av alla ved han hade klivit. Ungefär som en metafor att han hade spenderat för mycket tid med det. Ja. Kanske. Ja, det är ganska övertydligt. Mycket väl. Någonting jag reagerar på är att den ljussättningen i filmen, det används ju nästan bara liksom stearinljus och sånt där för att liksom spegla den här 1600-talsmiljön. Så det är ju en, ja som sagt den här mörka miljön, att det är en det blir liksom inte för mycket på ljus, utan det blir en... Man gör mycket av skuggor och former och så här. Med det som ska röra sig. Jo, jag tyckte att det var bra av dem att visa, ja men så här såg livet ut på 1630-talet. Att ja, sen höst, mörkt ute, blir kallt och dunkligt ute. Och så här var livet, att med stearinljus så det är inte optimalt. Man kan bara arbeta de timmar på dagarna det är solljus ute. Annars är det väldigt problematiskt om man har sysslor kvar att göra på kvällstiden. Jag tänkte då vad hemskt det är liksom mot hösten och vintern. När det är ljust bara kanske någon timmar liksom. Mm. Och de ska göra allt jobb liksom. Jobben med djuren, se till så att sysslorna är gjorda, se Ja. till så att det finns mat på bordet. Det är en bekämplig tid för att leva ute som de gjorde väldigt remote, ensamma. Hade inga grannar de kunde gå till, rakt upp och ner. De sa väl att det tog väl nästan en hel dag på häst att rida häst ner till närmaste by, tror jag de sa. Ja. Och utan häst så är det säkert 2 dagar. Ja. Och bege sig när det är mörkt ute till en by. Ja. Jag gillar den där kameravinkeln när det börjar när de rider vagnen ut från byn. När man fick se bakåt liksom när de lämnar byn. Det var väldigt snyggt. Det var liksom som en vignet nästan liksom av grejer som de hade packat. Mm. Jag tänkte också på scenen när man såg den här skogen när de typ stod på knä mot den. Ja, Prisa Gud, det här är vårat land. ja men typ så det här. Gud har liksom visat oss till den här platsen. Mm. Han menar att vi ska bo här liksom. William, faren i familjen, tror jag nämnde varför de pekade ut det här trädet som de senare begravde deras äldsta son vid. Jag missar vad de sa för någonting, men jag tror att det hade någon betydelse för dem. Han tyckte väl det var ett väldigt vackert träd liksom och stod väl ut. Så därför tänkte han liksom att det här är så vackert träd, måste vara Guds liksom arbete liksom. Han har gjort det här för att visa oss att det här är vårt hem. Mm. Men det kan lika gärna varit liksom en häxans verk det också. Typ bosatt i det här. Mm. På en inte så optimal plats. Ja. Det är en väldigt bra suspensfilm alltså. Alltså hela filmen, man är liksom, vad kommer hända härnäst liksom. Mm. Den känns aldrig tråkig. Personligen tycker jag det i alla fall. Jag tyckte det känns som att det är spännande hela tiden. Det är bara, man sitter bara och väntar på nu händer det någonting. Nu händer det någonting. Den var aldrig tråkig, nej. För de ger en alltid små saker hela tiden. Alltså det var aldrig något riktigt stort som hände jämt, utan det kom ju ganska sällan. Men det var alltid något smått som det liksom, och snart händer någonting. Så man var alltid på. Laddade alltid upp till någonting. Ja. När den väl hände någonting så var det ju fortfarande. Det blev ju inte bara en dipp där allt blev tråkigt, utan det var ju fortfarande, men nu dog den här karaktären, hur kommer familjen reagera på det? Och sen bygger det upp till nästa scen där det blir något blödigt. Den trappar upp ganska bra i pacingen. Så den är ganska konstant i pacingen. Den hoppar inte upp och ner i fart liksom. Det är väldigt rak och tydligt liksom att nu den stegrar hela tiden. Mm.
Och det märks både liksom i liksom hur de har filmat det och i ljudmässigt. Musik och sånt där. Det blir mer intens liksom som filmen går. Ett exempel där de klippte ganska bra var ju när William begravde sin son. Från ena minuten så höll han i en spade och fyllde med jord. Andra minuten så högg han ved med samma vinkel så att man kunde inte exakt se vad det var för någonting utan man hörde bara vad som hände. Och som vi pratade om innan, så jag gillar rösten på han som spelar William. Jo, jag håller med dig där. Man tyckte det var en väldigt bra röst. Väldigt djup och liksom så här Lite skrovlig nästan. skrovlig. Ja. Mm. Det är nog rätt ord för det. Ja, Ralph Fiennes han är ju väldigt känd för det. Ja, han har en unik röst. Det har han verkligen. Väldigt unik. Gjorde karaktären väldigt tydlig. Hur en bra karaktärstrait så att säga. Och det, alltså han har verkligen en sån här röst som passar hans utseende också. Mhm. Mm. Och så när du nämnde att det var från Diablo 4 som var rösten, då kom jag på mig, ja men just det är den karaktären. Liksom bara, det är där jag känner igen den. Ja, vi pratade lite tidigare när vi tyckte vi kände igen rösten från William men vi kunde inte riktigt sätta fingret på det. Ja, Lorath, ja. Han är också typ en troende karaktär i den. Så, i spelet så. Mm. Eller före detta typ. Det var några tillfällen i filmen där man kunde ifrågasatt, ja men var det här en hallucination för en av karaktärerna att man trodde att det var en häxa som hade gjort någonting. Men om man hade sett igenom filmen helt så förstod man att det var något övernaturligt som faktiskt hade hänt. Jo, det är ju en grej där med filmen att mycket av det som händer, det här övernaturliga och det de ser och det de tror sig se och allt det här, att det kan faktiskt skyllas på majsen de har misskött. Att den här rötan i majsen som de äter och är känt att det framkallar hallucinationer och sådär. Så att en tolkning av filmen är ju att det är en yttring av deras egen paranoia och misstro. Liksom, att de ser vad de vill se. Okej. Ja, det låter logiskt. Jag fick lite den uppfattningen men jag visste faktiskt inte om det just med den detaljen av majsen så bra att veta. Vad var det jag tänkte på? Det var ju någon scen där sonen låg liksom i sängen. Jag vet inte om jag såg rätt, men det var ju som att det såg ut som att han spydde upp ett äpple. Ja, han gjorde det. Ja. Eller ja, det kan ha varit en illusion det också. Jo, för det såg liksom lite konstigt ut. Det blir ju liksom lite svårt att spy ut ett sånt där stort äpple liksom. Bitar möjligtvis, men... Hur man i så fall hade svällt ett helt äpple och sen nästan kräks upp det på det sättet. Det är lite svårt att uppmana hur det skulle gått till. Utan att han skulle reagera på ett annat sätt. Min första uppfattning var ungefär som att han skulle spytta upp ett öga. Alltså eyeball på det sättet. Det var den uppfattningen jag fick först jag såg att det var ett äpple. Eftersom jag såg filmen för den första gången och det var första gången jag såg den blint. Så filmen var ovanligt blodig för vad jag förväntade mig. Det är lite, inte en skräckfilm i sig, men det är väldigt skräckinslagande scener i den på ett sätt. Ja, den är ju liksom lite kuslig mer. Det är väl det som jag tycker nästan är bra med den. Så jag är ju liksom inte så mycket för de här
torture-filmerna som du sa. Så att det passade rätt så bra liksom för min smak. Bra mycket bättre balans än några av de filmerna jag tror du påpekar, för de som är bara tortyr, porr, ursäkta ordspråket. Tycker inte om de filmerna, jag tycker de är väldigt smaklösa. Men i den här filmen var det en bra balans på hur de hade gjort det och typen av blod de använde i filmen. Ja, det var ju inte liksom över våld och grejer. Så här. Det var använda liksom precis den mängden som behövdes för att visa liksom att det är ganska hemskt. Ojo. Det är som när häxan hade tagit spädbarnet där liksom. Du fick ju inte se mycket därifrån förutom att liksom, du fick se spädbarnet, hon höll i en kniv och sen blev det svart. Och sen att hon smörde in sig i liksom blod typ. Ja. Ja, då är den där huggkubben som hon höll på med är alldeles nedsörd, men det är ur fokus. Och det är en sån här återkommande grej att liksom det visuellt otäcka i filmen är ofta ur fokus. Och det är mera liksom deras reaktioner som gör scenen. Och det är ett bra sätt att göra det på. För man kan ju själv liksom inbilla sig liksom hur hemskt det är. Genom deras reaktioner och liksom det du ser. Det lilla du får se. Ja, med tanke på det lilla man får se så din fantasi fyller in hålen, så det kan vara ännu värre än vad de kunde ha gjort det genom filmen. Så din fantasi kan ju fylla ihop det med ganska brutala scener på det sättet. För annars finns det ju risk att man gör för mycket. Som i typ Saw-filmen. Då kan det bli lite för extremt. Men så, det finns ju de som tycker om de filmerna också. Så det är en genre, alltså en genre i sig själv. För all del. Var ju inte tydligt förrän i slutet, men jag hade ju förväntat mig att det skulle vara max en häxa. Nu var ju fallet att det var ju en hel del häxor. Även om det var ett väldigt... Om det skulle vara en trång ute i skogen situation, att det var så många olika häxor, var jag lite förvånad över. Men budskapet är ju att de här häxorna, de blir fler och fler häxor på grund av att de blir temptade till att sälja deras själ, så att säga. Ja, det är ungefär som att de påpekar att de här demonerna liksom driver dem till det här genom att driva andra till vansinne, så att de drivs så långsamt att liksom, jag kan väl lika gärna ta den här dealen, som sagt. De har tappat sin tro på grund av allt som har hänt. De är utsatt för mycket liksom terror liksom, så de... Ja, det är en process i filmen hur äldsta dottern Thomasin plågas ju av de här händelserna och faller ju offer för sin familjs hårdhänta tro och allt annat som händer. Anklagas ju, Den generella misströsten genom familjen, speciellt på grund av vad hon blev utsatt för, var till exempel de småsyskorna tyckte att hon var säkert häxan på grund av att hon skämtade om det tidigare. Ja, för att skrämma lilla systern liksom, och då blir det en hel grej sen liksom. Precis. Med anklagelser, och det speglar ju verkligheten ganska bra hur sånt där kan spåra ur. Ja, det är eftersom att alla tror redan att jag är en häxa, då kan jag väl lika gärna ta den här dealen liksom. Jag kan lika gärna vara en häxa. Det spelar ingen roll vad jag säger liksom, för alla, det är ingen som tror henne typ. Nej, hon tappar ju gradvis tron där genom hur hon blev beskylld helt enkelt. Ja, hon blir plågad av familjen och alla dessa händelser, och det blir liksom omöjligt att upprätthålla det som hon trodde på förut. Jag menar, hon bryr sig om sina syskon och sin familj, och hon gör allt hon blir tillsagd, och sen blir liksom, det är ingen som tror på henne. Det är ingen som lyssnar liksom. Hon talar sanningen, men hon säger liksom, men du måste säga vad som har hänt. Men jag säger vad som har hänt liksom. Ja, och till slut så tappar man ju tron liksom efter ett tag.
När man väl har talat sanningen och sen blir plågad för det ändå. Ja. Precis. Och blir liksom... De talar om liksom att nej, vi tänker ta det till byn och så kommer du straffas av byn liksom. Förmodligen hängas. Ja, men det är trevligt. Jag talar ju bara sanning och jag har inte gjort något fel. Mm. Det är ni som har gjort fel. Du är en hycklare, men jag ska hängas typ. Ja, det... Ja. Tyvärr vad som säkert har hänt i många fall Ja. i historiens gång. Och som sagt, hon har ju blivit plågad av det här länge nu. Så det är klart Mm. att till slut brister man ju. Man är bara människa liksom. Speciellt när hela familjen dör väldigt tragiskt. Och Ja. väldigt smärtfullt också. Hon har blivit torterad. Det är liksom psykiskt. Psykiskt och fysiskt skulle jag då säga. Eller ja, fråga med psykiskt och fysiskt. Resten av familjen fysiskt definitivt. Ja. Men de levde inte för att känna den smärtan. Ja, det är ett väldigt bra samspel mellan skådespelarna som en familj. Och Anya Taylor-Joy som Thomasin har ju en roll där att ska liksom vara i mitten på alltihop. Och det här var ju någonting som man utnyttjade under inspelningen. Att de fick bo tillsammans i ett ganska trångt hotellrum och sådär, så att de skulle liksom knyta samman och ha ett effektivt samspel där. Så det är väldigt, väldigt effektivt gjort. De är trovärdiga som familj. Och det är de. Visst. Vad står den här spindeln för? Ja, det är som den markör att det är en skräckfilm. Ah. Okej, intressant. Våld, skräck. Jag tror att det har blivit förknippat med Arachnofobia. Otäckt. ja, en spindel eller arachnofobia. Men jag tror det är att varna för att det kan vara en otäck film. Har jag fått det förklarat som. Jo, för det är väl, ska jag gissa på det, är den mest vanligaste skräcken, att man är rädd för spindlar. Så därför kan man lätt förknippa liksom spindlar med skräck. Jag vet inte om det finns så många spindlar i Sverige som är riktigt farliga. Farliga nej, men om man har arachnofobia, jag är en av dem, så är de väldigt otäcka ändå. Det positiva det är väl att vi har ju ett sånt klimat som inte gör så att de här mer giftigare spindlarna liksom kan trivas. Det har väl någon som är dödlig. Alltså, Det är väl väldigt få djur här i Sverige som är dödliga på det sättet. Varken giftiga eller mer eller mindre. Jag kan väl hålla nästan på att säga rabies, men det är väl en annan fråga i alldeles av sig självt. när det kommer till kryp så är det väl fästingen som är farligast, skulle jag tro. I Sverige. Ja, åt det hållet. Blodförgiftning av sådana sorter kan jag väl tänka mig. Men Ja. vi har ju inte Black Widows eller några av sådana varianter. Eller skorpioner eller generella. Ja, om du inte har köpt en skorpion som husdjur så rymmer den. Ja, men... Vilket hände när vi bodde på, om det var Gränsvägen. Då var det några som hade skorpioner. Giftiga skorpioner. De hade rymt. Så de var nere i källaren och krälade. Inte det bästa valet av exotiska husdjur, om jag får säga så. Nej. Så där var jag flimmet till de hade hittat alla de där. Usch. Vilken... Och det bodde typ bara barnfamiljer i de där lägenheterna. Skorpioner, nej, de är vidriga. Jag är inte så rädd för spindlar, men skorpioner liksom. Alltså, jag försöker komma på när det kommer till ljudeffekter i den här filmen. Det känns liksom lite svårt. Ja, vi har ju pratat lite om det där med ljudet, att med hur man har satt scener och med användningen av tystnad och så. Det är ju, Ja. det räknas ju till det. Ja, Okej. så det har de gjort bra.
För det är liksom, de har ju blandat ihop ljudeffekter med själva musiken. Mm. Så de använder det väldigt effektivt. Och den där tomrummen som vi pratade om innan. Jo, jag tycker då mitt exemplet från skyfflandet till huggande av ved var en ganska bra transaktion. Och sagt, skådespeleriet var ju helt fantastiskt. Alltså de gjorde ju... De var trovärdiga allihop. Jo, man kan verkligen förvänta sig att så här var ungefär uppmaningen av att leva på 1630-talet i England. Ja, jag gillar den här gammelengelskan. Ja. Jo, påpekar det genom filmen med de andra. Men den här gammelengelskan, den har nog lågt lite annorlunda än hur den spelades in, men definitivt så försökte han ju göra gammelengelskan mer trovärdig. Ja, det är ingen exakt återgivning, men det var ju någonting de la jättemycket energi på. Att bygga upp liksom ett bra flöde och att få det att låta liksom gammelmodigt. Ja. Alltså om man inte är en expert på det, då är den trovärdig om man säger så. Ja, och så samtidigt att träna alla skådespelarna så att de ska ha den här nordengelskan liksom. Lite Yorkshire-dialekt. Jajamän. Håller på att säga tvillingarna igen. Jag blev så irriterad på dem, men jag tror det var nog med flit de gjorde det på det sättet. Ja. Men det störde mig nog oerhört. Det känns som att det var med flit. Ja. Jag funderar på, finns det någonting som skulle kunna ha gjorts bättre i filmen? Kanske jag skulle ta bort ifrån filmen, håll på att säga lite mer senare med häxorna. Eller häxan, eller skulle säga häxorna. Att man gör det mera liksom lite otydligt om de verkligen är på riktigt eller inte. Ja. Fast det är den aspekten som jag tycker om. Att det inte är för mycket av det. Liksom det är precis tillräckligt för att liksom, man ska få den här, liksom, man måste tänka själv. Liksom, för att fundera ut, är det verkligen på riktigt eller är det en illusion? Eller? Ja, båda åsikterna är ju fullt korrekta i det här fallet. Ja, det blir ju mer som ett mystiskt väsen. Ja. Så att det är liksom, vet ju inte riktigt om det finns där eller om det är liksom bara ens fantasi att den är där. Som de har gjort det nu, det hjälper ju mycket för att bygga den här paranoian och få det att vara logiskt också. Varför de är paranoid mot varandra. Men är det något övernaturligt eller är det en typ av hysteri mellan varandra plus hallucinationer? Hjälp mig. Hallucination. Precis. Tack. Jag tappar också bort mig när du sa det. Bara, vad är det för någonting? Jag hade velat se mer scener, typ att de hade gjort något så här, eftersom att vi pratade om rötan på majsen. Att det hade gått till sån längd att de inte har någonting annat som de varit tvungna att äta den. Så man fick se att de åt majs som var dålig. För det hade byggt på mer den här teorin som Johannes pratade om. Jo. Att de hade blivit sjuk av att äta dålig majs. Ja, om det hade blivit förmedlat på ett tillsätt så tror jag att man skulle kunna svälja den teorin bra mycket bättre än att man ska ungefär veta det i förväg eller få veta det i efterhand. Bara för att ha teorin byggande i bakgrunden. Ja, det är väl mer antytt av att det är nästan den enda mat de har. Det är den här dåliga majsen. Och det är ju inte en särskilt balanserad kost. De är bröd också. Ja. Och ägg. Och ägg. I och för sig. Om det inte är blod i dem. Samma med mjölken. De hade ju mjölk ett tag där. Tills det var ju mot slutet av filmen som det började bli blod i. Det blir lite mer blodigt allvar. Aj. Nej, nu gör vi kväll.
Hej. Jag tänkte, är det några mer övriga tankar som ni har? Ja, en detalj som jag har tänkt på här, det är ju att i slutscenen här med häxsabbaten här ute i skogen. Det de håller på att mässa, det är alltså Enochian, alltså det är sån här gammalt ockult språk som de hittar på just 1600-talet. Mhm. Så det är liksom tidsenligt det också. Det var väldigt intressant. Det var en lite speciell scen där precis i slutet, ja. För då tolkningen kan ju vara att efter hela familjen hade dött så hade hon riktigt tappat vettet. Gick ut i skogen helt naken och sen troligtvis dog av elementerna så att säga. Men jag sa till mig själv och de andra, jag vet inte riktigt vad budskapet var här i slutet. Ja, hur tänker du då? Jag vet inte vad jag tänkte själv. Mer eller mindre, men ja, hon blev en häxa, slutscen. Men ja, sen när jag fick lite teorier just där med Majsen så kan jag förstå lite bättre vad man kan tolka situationen som. Annars så var det ju, ja, hon sålde sin själ till den här demonen och sen tog sig vidare med de andra häxorna. Ja, det är ju lite blandade tankar på det också. Liksom att här har hon gått hela filmen och plågats av sin familj och deras väldigt speciella typ av gudstro och har tappat tron på det och liksom allt det här. Och, ja, men nu är hon äntligen fri från det här. Mm. Men då har hon ju liksom istället liksom gått rakt in i armarna på häxorna som har plågat familjen under hela den här perioden liksom. Ja, hon får i alla fall leva alltså. Liksom, hon fick frihet liksom. Det var det hon fick. Och för att få frihet så liksom behöver hon bara liksom läsa den här boken och göra de här ja, men grejerna som man ber om. Ritualerna för Ritualerna, ja. Ja. Och så ska hon få liksom det hon vill ha. Ja. Det hon mest vill ut efter. Ja. Exemplen var som en fin klänning och smör? Frågetecken. Se världen liksom. Ja, se världen. Ja, mycket väl. Så det är väl friheten då. Mm. Smöret liksom, det du får äta gott liksom, du behöver aldrig gå hungrig. Mm. Och klänning som du får kläder liksom, fast hon kommer inte ha några kläder, hon kommer att vara naken hela tiden så. Jo. Ett exempel var inte ord för ord, men ett fantastiskt liv. Ett fantastiskt... Ja. Det var ju... Ja. Viska saker som man helst vill ha. Det var ju uppmaningen från den här demonen. / djävulen. / geten. Bocken. Det finns säkert någon bra analogi till den här boken som de påpekade. Jag är inte särskilt uppläst, men just när jag tänkte den här boken, det var ju som dealen var att för att man ska få det man ville ha så skulle man läsa några passager från den här boken. Då antar jag väl att det är väl förbjuden kunskap eller förbjuden knowledge så att säga. Så det behöver inte vara en fysisk bok, men man har lärt sig hemligheter från djävulen själv. Är min uppmaning till den här typen av bok. Man lär sig häxspråket. Ja. Ja, filmen ska väl vara delvis baserad på en dåtida Skrock och skrönor och... ja, någonting som skrevs ner. Sen tycker jag det är lite roligt också att Thomas in, ja men okej. Thomas tvivlaren, liksom det är på lite stark symbolik där. Mm. Mm.
där lite före eftertexterna har jag för mig också att det stod en kort text att filmen var baserad på material från ungefär den tiden där det var dagböcker och andra recorded uppskrivna händelser. Så det var ju mycket baserat på vad som har blivit tillfört på skrift då. Ja, därav alla de här välkända liksom häxtecknarna med blodmjölk och så vidare. Ja. Och att oftast jätter brukar förekomma vara liksom, ja men djävulsdjur liksom. På grund av hornen, bockhornen och ögonen och sånt. Ja, det var faktiskt en medveten detalj de gjorde. Att geten Black Phillip har inte getögon. Han har människoögon. För geten har horisontella pupiller. Medan den här geten har runda pupiller. Ja, just det. Och det var väl något de gjorde med linser då. Så att det ska liksom antyda att det är något övernaturligt på gång. Så det är inte en bock egentligen. Det är bara någon som tar sig formen av en bock. Ja, jag tyckte pupillerna såg lite lustiga ut för att vara en bock/get. Så ja, mycket väl. Utöver det kan jag inte komma att tänka på något annat. Så Det är typ samma här. Men jag kan starkt rekommendera den här filmen. Den var spännande. Kuslig, men liksom inte jätteskrämmande så. Bara liksom så här rysningar i kroppen typ. Liksom den. En liten varning möjligtvis om man är känslig mot blod, men annars det var inte den blödigaste filmen jag har sett på. Och det är mest i slutet liksom. Ja. Så det Och så är liksom, lite i början. Lite grann. Lite grann. Men det var ganska milt. Jämt emot var slutet liksom. Jo. Så det är... Yes. Ja. Då är det väl typ eventuella idéer till nästa gång. Ja, antingen så fortsätter vi med Underworld-filmerna. Eller om ni har någon annan rekommendation. Ja, vi snackar ju om Dune här. Då får vi börja Dune, lite tidigare för att hinna med. Den är ju 2 timmar och 34 minuter eller vad. Så vi måste ha tid att se den också. Det var ju också en grej som jag tänkte på. Man ska kunna lyfta fram om det finns lite lyssnare där ute som har några idéer, så kan ju alltid skriva en kommentar, så kan vi kolla och se om det finns någon. Ja, det skulle vara roligt. Få lite förslag. Få veta vad publiken vill lyssna på. Ja, precis. Men om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då.